Gaffel. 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 Egg. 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 Våt. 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 Spela. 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 Tumme. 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 Långsam. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Bröd. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Känsla. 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 Gaffel. Gaffel. Ägg. Ägg. Våt. Våt. Spela. Spela. Tumme. Tumme. Långsam. Långsam. Ha sönder. Ha sönder. Bröd. Bröd. Kolla på. Kolla på. Känsla. Känsla. Elefant. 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 Godis. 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 Mor. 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 Plocka. Plocka. Plocka.
Plocka. Ledsen. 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 Ansikte. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Fråga. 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 Sätta. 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 Rik. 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 Elefant. Elefant. Godis. Godis. Mor. Mor. Klocka. Klocka. Ledsen. Ledsen. Ansikte. Ansikte. Skaffa sig. Skaffa sig. Fråga. Fråga. Sätta. Sätta. Rik. Rik. Axel. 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 Hög. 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 Studerande. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Flyga. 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 Håll. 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 På. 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 I. I.
Följ. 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 Tryck. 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 Axel. Axel. Hög. Hög. Studerande. Studerande. Njut av. Njut av. Flyga. Flyga. Håll. Håll. På. På. I. I. Följ. Följ. Tryck. Tryck. Blåsa. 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 Kärlek. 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 Köpa. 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 Fotboll. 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 Leende. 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 Dansa. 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 Valp. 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 Innan. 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 Häst. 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 Cykel. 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 Blåsa. Blåsa. Kärlek. Kärlek. Köpa. Köpa. Fotboll.
Fotboll. Leende. Leende. Dansa. Dansa. Valp. Valp. Innan. Innan. Häst. Häst. Cykel. Cykel. Säga. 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 Golv. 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 Hund. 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 Färg. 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 Mun. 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 Vegetabiliska. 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 Fattig. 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 Kall. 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 Måla. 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 Strumpor. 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 Säga. Säga. Golv. Golv. Hund. Hund. Färg. Färg. Mun. Mun. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Fattig. Fattig. Kall. Kall. Måla. Måla. Strumpor. Strumpor. Kläder. Kläder.
Kläder. Kläder. Nu. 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 Tå. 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 Kör. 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 Leva. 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 Go. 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 Kanin. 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 Slips. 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 Ner. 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 Ljuv. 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 Kläder. Kläder. Nu. Nu. Tå. Tå. Kör. Kör. Leva. Leva. Gå. Gå. Kanin. Kanin. Slips. Slips. Ner. Ner. Ljuv. Ljuv. Farbror. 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 Lång. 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 Tallrik. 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 Förlåt. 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 Bakom.
Bakom. Bakom. Bakom. Gråta. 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 Resten. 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 Lim. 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 Kyckling. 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 Tandläkare. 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 Farbror. Farbror. Lång. Lång. Tallrik. Tallrik. Förlåt. Förlåt. Bakom. Bakom. Gråta. Gråta. Resten. Resten. Lim. Lim. Kyckling. Kyckling. Tandläkare. Tandläkare. Läsa. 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 Vatten. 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 Molning. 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 Salt. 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 Bra. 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 Höger. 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 Klocka. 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 Ben. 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 Ben.
Närvarande. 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 Sax. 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 Läsa. Läsa. Vatten. Vatten. Molning. Molning. Salt. Salt. Bra. Bra. Höger. Höger. Klocka. Klocka. Ben. Ben. Närvarande. Närvarande. Sax. Sax. Prata. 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 Göra. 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 Blåsigt. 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 Betala. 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 Tand. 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 Räkna. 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 Simma. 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 Hacka. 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 Lärare. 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 Mat. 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 Prata. Prata. Göra. Göra. Blåsigt. Blåsigt. Betala.
Betala. Tand. Tand. Räkna. Räkna. Simma. Simma. Hacka. Hacka. Lärare. Lärare. Mat. Mat. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Kjol. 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 Söt. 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 Peppar. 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 Skratt. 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 Get. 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 Rena. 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 Sväng. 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 Fröken. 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 Kock. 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 Koka upp. Koka upp. Kjol. Kjol. Söt. Söt. Peppar. Peppar. Skratt. Skratt. Get. Get. Rena. Rena. Sväng. Sväng. Fröken. Fröken. Kock. Kock. Öra. Öra.
Öra. Öra. Beröm. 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 Sur. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Gå. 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 Svår. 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 Snabb. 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 Stark. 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 Kort. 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 Dun. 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 Öra. Öra. Beröm. Beröm. Sur. Sur. Ha kvar. Ha kvar. Gå. Gå. Svår. Svår. Snabb. Snabb. Stark. Stark. Kort. Kort. Dun. Dun. Lejon. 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 Tvätta. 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 Torr. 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 Mage. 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 Knä.
knä, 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 djur, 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 djur. Aldrig. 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 Caps. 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 Avsluta. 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 Lektion. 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 Lejon. Lejon. Tvätta. Tvätta. Torr. Torr. Mage. Mage. Knä. Knä. Djur. Djur. Aldrig. Aldrig. Keps. Keps. Avsluta. Avsluta. Lektion. Lektion. Frukost. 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 Träffa. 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 Tillsammans. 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 Moster. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Låna. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar.
Steka. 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 Springa. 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 Frukost. Frukost. Träffa. Träffa. Tillsammans. Tillsammans. Moster. Moster. Känna till. Känna till. Låna. Låna. Använda sig av. Använda sig av. Stanna kvar. Stanna kvar. Steka. Steka. Springa. Springa. Blomma. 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 Börja. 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 Vän. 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 Växla. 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 Smörgås. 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 Byta. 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 Stövlar. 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 Dörr. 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 Runda. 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 Svag. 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 Blomma. Blomma. Börja. Börja. Vän. Vän. Växla.
växla, smörgås, smörgås, byta, byta, stövlar, stövlar, dörr, dörr, runda, runda, svag, svag, fylla, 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 baseball, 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 arg, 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 socker, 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 besök, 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 förstå, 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 svart, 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 ha, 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 stor, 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 skriva, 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 fylla, fylla, baseball, baseball, arg, arg, socker, socker, besök, besök, förstå, förstå, svart, svart, ha, ha, stor, stor, skriva, skriva, behöver, behöver,
Behöver. Behöver. Dryck. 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 Lila. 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 Sylt. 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 Kniv. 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 Billig. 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 Sjuk. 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 Dra. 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 Gul. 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 Säker. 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 Behöver. Behöver. Dryck. Dryck. Lila. Lila. Sylt. Sylt. Kniv. Kniv. Billig. Billig. Sjuk. Sjuk. Dra. Dra. Gul. Gul. Säker. Säker. Stå. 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 Middag. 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 Näsa. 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 Dröm. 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 Delfin.
Delfin. Delfin. Delfin. Hoppa. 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 Frånvarande. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Vänta. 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 Tala. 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 Stå. Stå. Middag. Middag. Näsa. Näsa. Dröm. Dröm. Delfin. Delfin. Hoppa. Hoppa. Frånvarande. Frånvarande. Tvärs över. Tvärs över. Vänta. Vänta. Tala. Tala. Skära. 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 Bra. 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 Ful. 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 Fläsk. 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 Punkt. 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 Bära. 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 Väder. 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 Öga. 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 Öga.
Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Kanske. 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 Skära. Skära. Bra. Bra. Ful. Ful. Fläsk. Fläsk. Punkt. Punkt. Bära. Bära. Väder. Väder. Öga. Öga. Ring upp. Ring upp. Kanske. Kanske. Runt. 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 Dålig. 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 Äta. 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 Nötkött. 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 Volleyboll. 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 Gris. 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 Vilja. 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 Jacka. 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 Farfar. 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 Blå. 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 Runt. Runt. Dålig. Dålig. Äta. Äta. Nötkött.
Nötkött. Volleyboll. Volleyboll. Gris. Gris. Vilja. Vilja. Jacka. Jacka. Farfar. Farfar. Blå. Blå. Myra. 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 Suddgummi. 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 Röd. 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 Får. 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 Tjock. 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 Flytta. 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 Uppsättning. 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 Dö. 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 Passera. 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 Stänga. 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 Myra. Myra. Suddgummi. Suddgummi. Röd. Röd. Får. Får. Tjock. Tjock. Flytta. Flytta. Uppsättning. Uppsättning. Dö. Dö. Passera. Passera. Stänga. Stänga. Falla. Falla.
Falla. Falla. Ung. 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 Efter. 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 Hoppas. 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 Döda. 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 Av. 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 Ringa. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Tå. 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 Fisk. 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 Falla. Falla. Ung. Ung. Efter. Efter. Hoppas. Hoppas. Döda. Döda. Av. Av. Ringa. Ringa. Lära sig. Lära sig. Tå. Tå. Fisk. Fisk. Arm. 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 Sluta. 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 Häftigt. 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 Tärningar. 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 Studie.
Studie. Studie. Studie. Väska. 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 Gryta. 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 Sjuksköterska. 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 Skrivbord. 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 Inbjudan. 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 Arm. Arm. Sluta. Sluta. Häftigt. Häftigt. Tärningar. Tärningar. Studie. Studie. Väska. Väska. Gryta. Gryta. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Skrivbord. Skrivbord. Inbjudan. Inbjudan. Prova. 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 Lyssna. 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 Kropp. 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 Nacke. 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 Ge. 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 Start. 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 Kontrollera. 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 Bok. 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 Bok.
Mjölk. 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 Små. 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 Prova. Prova. Lyssna. Lyssna. Kropp. Kropp. Nacke. Nacke. Ge. Ge. Start. Start. Kontrollera. Kontrollera. Bok. Bok. Mjölk. Mjölk. Små. Små. Lära. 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 Läkare. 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 Sälja. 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 Ensam. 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 Gammal. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Sjunga. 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 Oroa. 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 Armbåge. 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 Ursäkt. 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 Lära. Lära. Läkare. Läkare. Sälja. Sälja. Ensam.
ensam, gammal, gammal, har på sig, har på sig, sjunga, sjunga. Oroa. Oroa. Armbåge. Armbåge. Ursäkt. Ursäkt. Känna. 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 Värma. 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 Öppna. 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 Promenad. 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 Ut. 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 Hjälp. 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 Jobb. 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 Dyr. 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 Potatis. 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 Mellan. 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 Känna. Känna. Värma. Värma. Öppna. Öppna. Promenad. Promenad. Ut. Ut. Hjälp. Hjälp. Jobb. Jobb. Dyr. Dyr. Potatis. Potatis. Mellan. Mellan. Törstig. Törstig.
Törstig. Törstig. Brun. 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 Bära. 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 Stol. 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 Grå. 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 Igen. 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 Tillbaka. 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 Mus. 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 Ris. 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 Skrika. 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 Törstig. Törstig. Brun. Brun. Bära. Bära. Stol. Stol. Grå. Grå. Igen. Igen. Tillbaka. Tillbaka. Mus. Mus. Ris. Ris. Skrika. Skrika. Anteckningsbok. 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 Skicka. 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 Komma. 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 Tacka. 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 Varm.
Varm. Varm. Varm. Rör. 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 Linjal. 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 Se. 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 Baka. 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 Dotter. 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 Anteckningsbok. Anteckningsbok. Skicka. Skicka. Komma. Komma. Tacka. Tacka. Varm. Varm. Rör. Rör. Linjal. Linjal. Se. Se. Baka. Baka. Dotter. Dotter. Post. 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 Hård. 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 Sova. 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 Polis. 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 Borsta. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Mormor. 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 Både. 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 Både.
Hungrig. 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 Bakåt. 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 Post. Post. Hård. Hård. Sova. Sova. Polis. Polis. Borsta. Borsta. Tycka om. Tycka om. Mormor. Mormor. Både. Både. Hungrig. Hungrig. Bakåt. Bakåt. Hitta. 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 Arbete. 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 Alltid. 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 Sitta. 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 Växa. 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 Hata. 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 Penna. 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 Bröst. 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 Björn. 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 Byxor. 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 Hitta. Hitta. Arbete. Arbete. Alltid. Alltid. Sitta.
sitta, växa, växa, hata, hata, penna, penna. Bröst, bröst, björn, björn, byxor, byxor, smutsig, smutsig. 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 Brorsan. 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 Trevlig. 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 Fot. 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 Lycklig. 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 Snabbt. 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 Lätt. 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 Mycket. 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 Tidigt. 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 Tror. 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 Smutsig. Smutsig. Brorsan. Brorsan. Trevlig. Trevlig. Fot. Fot. Lycklig. Lycklig. Snabbt. Snabbt. Lätt. Lätt. Mycket. Mycket. Tidigt. Tidigt. Tror. Tror. Skön. Skön.
Skön. Skön. Groda. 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 Orm. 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 Vår. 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 Anlända. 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 Familj. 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 Grön. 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 Fånga. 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 Klassrum. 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 När. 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 Skön. Skön. Groda. Groda. Orm. Orm. Vår. Vår. Anlända. Anlända. Familj. Familj. Grön. Grön. Fånga. Fånga. Klassrum. Klassrum. När. När.